Det funkar. Ja, jag kommer från Fonking då och jag fick ju äran att hålla en presentation på en halvtimme. Och jag har ju kört presentationer ofta när jag är ute hos kund så presenterar vårt företag och har liksom en kort genomgång. Men nu ville de då att jag skulle prata lite mer allmänt om isolering och hur det fungerar och sen framförallt sen kommer det vad vi håller på med inom Fonking. Och vi har ju börjat nu, vi har ju ändrat vi har ju en slogan då, isolering på riktigt, men här under är ju då lite förklaring vad vi gör. Att vi jobbar ju för ett hållbart klimatskal och vi jobbar med att eliminera luftinfiltrationen. Det är en rätt viktig faktor. Sänka energikostnaderna för våra kunder. Våra produkter är miljövänliga och vår process är miljövänlig. Vi arbetar för en bättre luftkvalitet och hälsosammare boendemiljö och förbättrar boendekomforten till våra kunder. Både på befintliga och nyproduktion. Men jag kommer börja här och prata lite om... Prova att byta bilder. Ja, det funkar. Om isolering och det värdet som man har inom branschen. Man snackar gärna om R-värde, U-värde och lambda-värde. Och det är ju... tyvärr har fått lite för stor plats i vad en isolering egentligen ger. Och jag kommer bara visa här snabbt en bild hur det fungerar. Det är ju att man har en platta som är varm och en undre platta som är kall. Och sen så mäter man då värmeflödet, alltså den termiska resistansen. Hur lång tid det tar för temperaturer att gå uppifrån och ner. Och det är ju kanske inte riktigt så det fungerar i övriga världen. Men när man gör ett lambda-test är det just för att du vill ha en laboratoriemiljö. Du vill ha en exakt förutsättning och att det ska vara samma förutsättningar för alla material man testar. Så egentligen har det väldigt, väldigt lite med verkligheten att göra. Och framförallt om du har ett hygroskopiskt material som då kan ta till sig fukt, så får du absolut inte finnas fukt när du testar. För då blir det ju provet kontaminerat. Så man värmer upp materialet till 70 grader i 4-5 dagar. Så att du verkligen får det snustort. Och sen så gör man då test. Och det är så det fungerar. Och värdet är ju absolut riktigt och rätt. Men det är bara ett värde av en isolering ger. Jag kommer visa lite andra delar av en isolering, vad den gör. Och förluster som du har i en isolering i din fastighet, det är ju ofta läckage och luftgenomsläpp. Att husen läcker. Värmen trycks ut och kall luft blåser in. Och ofta är det ju då att man tror att fönster är ju en stor del i dramat. Men de står egentligen bara för 10% av förluster. Och skarvar för 15%. Och väggar, tak och golv står för 31% av förlusten. Rörgenomföringar och annat, avlopp och annat står ju för 13%. Så att det är ju enorma förluster just av läckage av luft igenom hela konstruktionen. Utöver det så har man ju då luft- och fuktinfiltration. För att du har ju de flesta typer av isolering så har du en luftspalt. Och måste ha en luftspalt för att där blir en kondensering inuti isoleringen. Då måste du ha en luftspalt för att ventilera ut den. Är den stor så har du stora energiförluster. Är den för liten så får du då problem med fuktansamlingar och förluster på grund av fukten. Så att det är ju liksom ett litet problem som är ständigt pågående inom de flesta isoleringssorter. Men det är ingenting som du får fram av ditt U-värde eller R-värde, utan detta är liksom en faktor som är utöver det. Här bilden här nere, jag jobbar i min isolering, så är det ju ofta så där man kommer ut. Men det är ju att man har byggt, det är byggfukt som har byggts in i väggen. Man har inte torkat ut i 70 grader värme, utan man har installerat fuktet och sen så har det blivit. Men det är ju en faktor. Konvektion är också en väldigt stor faktor som finns. Va? Att du har ju varm och kall luft, det rör sig. Precis när du lagar mat hemma, du sätter plattan på spisen. Att
värmen kommer underifrån och så blir hela vattnet varmt. Så det blir konvektionsström. Och den kalla ytan och varma ytan. Och man ser då om du har då väldigt kallt, då 40 minus ute och 20 plus inne, så tappar en fibrös isolering upp till 50% av sitt R-värde. Alltså efterhand som temperaturen går ner så försvinner ju värdet i isoleringen. Då när du behöver det som mest så fungerar det som sämst. De facto. Ja, nog om det. Och så är vi tillbaka till oss då, för det var liksom mer allmänt om isolering. Och jag tror ju mycket av att vår typ av isolering har kommit är för att kunder är mer pålästa. Det finns, man kan googla, man kan läsa, där finns så mycket information att hämta nu. Det är så mycket lättare att få information mer än den du kanske får i skolan eller vad folk berättar för dig. Så kan man gå in och titta själv. Och det är ju så vi började med Foamking. Det var ju tack vare information. Vi är 3 som äger Foamking och en av mina kollegor tittade på TV en dag och såg Extreme Homemaker från USA. Och där var en flicka som hade ju kraftig astma och allergier i princip mot allt. Och då kom ju då Ty Pennington med gänget över och hjälpte den här flickan att göra ett tätt hus. Så att hon kunde få en inommiljö som var trygg för henne och att hon slapp ha mask när hon var inomhus. Och då sprayade de någonting på väggarna, såg han där och tänkte, vad är detta? Och kontaktade då Lapola som är vår leverantör idag. Och det är på den vägen ner. Det var därför vi började med sprayisolering, för att vi såg liksom den otroliga påverkan det hade för den flickan och vad det kunde ge för husen i framtiden. Och vad har man då sett på polyuretan förut? Det är många som undrar, polyuretan, det låter ju konstigt och det är ju kanske ett konstigt ord, men det finns ju överallt runt omkring oss. Från tvättsvampar som är då väldigt låg densitet och porösa till stoppningen i stolarna vi sitter på, till skor och formgjutna saker till våra husdjur. Men även hela konceptbilar har gjorts. BMW gjorde någon var hela höljet är. Men generellt kan man säga att en bil står till 40% av polyuretan. Och husvagnar, hela höljet är ju i polyuretan, för det är en väldigt effektiv isolering, så använder man det där. Flygplan är ju polyuretan och det är därför en flygplan kan flyga på 10 000 meters höjd. Den har kanske en väg som är 15 centimeter. Men en otrolig påverkan konstant. Och det är ju flygplan från 70-talet som är gjorda, som flyger än idag, som är polyuretan till större del. Men den formen av polyuretan som finns i varje hus som mest liknar våra produkter, det är ju frys och kyl. Och tack vare polyuretanens utveckling så är ju idag kylskåp och frysar 60% effektivare än vad de var för 15 år sedan. Och skalen är ju tunnare, för att man har ju gått från cellplast och andra isoleringar över till rena polyuretanprodukter nu som är extremt effektiva och fungerar hela den skriften. Och en annan anekdot som vi ofta brukar ta när man då snackar om skillnad på isolering, det är att man säger då att en vägg som är då i en frys som är 3 centimeter, då kan man ju säga att du ska kunna ersätta det med kanske istället för 3 cm polyuretan så 4, 5, 6 cm fibrös isolering, så ska det ju bli samma om man då tittar på U-värdet. Att du bara lägger på lite mer så ska det få samma. Men det behöver man inte tänka mycket längre på, för den har du valat av fukt. Du hade inte kunnat få den under 0 grader i en boendemiljö utan att packa in hela din frys i ett vakuum för att kunna hantera. Så det är en väldig skillnad på praktik och teori när man snackar om isolering. Och så som vi jobbar ju, det är att vi kommer ut, det är det som gör oss annorlunda. Det finns ju många som jobbar med polyuretan och i skiformat och sandwichprodukter, men vår affärsidé är att vi kommer ut och har fabriken med oss. Vi har ju en rullande fabrik i olika former. Detta är vår gamla stora bil, nu har vi mindre bilar och vi har liksom komprimerat det lite. Men tanken är ju densamma, att vi har ju en slang som vi går in med och så går vi upp på vinnaren och ner i krypgrunden, och jag kommer här med ett exempel vad man säger hur det går till. Va? Detta är krypgrunden här inne i Malmö, vi gjorde till Söderkullen. Var vi sprayade ett bjälklag. Och fördelen är att det blir ju helt skarpligt homogent.
det ökar isolervärdet väsentligt beroende på vad det är. Men här i ett betongvägglåg så blir det en 800% i förändring. Och det blir ju direkt varmare golv och du får en energibesparing. Så det både ger komfort och det ger en besparing samtidigt. Och det är väldigt få åtgärder som egentligen kan säga det. Att det både blir, att ofta om man reglerar ner temperaturen så blir det sämre komfort och du får en energibesparing. Men här kan vi erbjuda både och, för att vi gör en sån väldig skillnad. Och även att det är en termisk block och en fuktblock. Att du får ju en ångspärr i hela din krypgrund. Så att den fuktiga råa luften blir nere i krypgrunden och kan inte komma igenom i läckage i skarvar och genomföringar och annat. Så att lukt också försvinner. Andra exempel som gör väldigt mycket, det är ju vindar och bjälklag. Man gör ju om förrådsutrymme eller råvindar och konverterar dem till boyta. Det blir mer och mer dyrbart med kvadratmeterna. Detta är ju Malmö här på Ostinnefargatan. Där vi sprayar väggarna där. Och jag kommer ihåg denna så väl för att det var mycket snack med, vi hade stadsbyggnader som Tivertaj i Malmö. Vi hade många och långa diskussioner om mycket isolering du egentligen behövde för att det skulle vara tillräckligt. Man räknade upp på U-värdet här. Där låg vi mellan 5 och 7. Vi satte 40-70-regel och sprayade däremellan. Och sen satte de gipsen för den så att de fick fram sina gamla naturstockar. Det var så den kunden ville ha det. Det är väldigt snyggt faktiskt. Men var det tillräckligt? De snackade att de skulle behöva extra element och för att det skulle räcka till. Men saken är den, jag var här uppe, de här tog denna bilden, då hade han inte fått fönster här ens, det skulle vara takfönster där. Då hade han en 18-19 grader och det var 2 minusgrader ute i Malmö, det blåste liksom storm ute. Men bara av termiken från grannarna underifrån så hade han 18-19 grader i sin lägenhet. Sen när detta blev färdigt, jag har snackat med detta var 2 år sedan, han är supernöjd den idag. Det liksom behöver knappt en tillskott av värme för att det är så tätt. Så det blir väldigt, väldigt effektivt. Vår öppna cell är ju också en produkt som är väldigt, väldigt effektiv. Och man snackar om skarvfrihet. Man ser den trekanten där uppe. Om ni själv bygger så vet ni själv och skär ut en fiberbit eller spruta in någonting där så att det blir lika tätt. Det är ju i princip omöjligt att klara av. Här så sprayar vi det på plats, skär det rent. Det kan blåsa storm ute, det kommer inte en millimeter in i isoleringen. Den är helt luftad i hela sin tjocklek. Det är inte bara ett skikt på 3 my, utan det är hela isoleringens tjocklek är lufttät. Vi har även gjort trycktester från Norge, bland annat som har vi 3-4 decimaler bättre än värdet för passivhus, alltså när det gäller takt. Och jag vet, det är även en annan vind. Jag har lite bilder, jag fick göra det här lite längre. Det går så fort att presentera. Så här är lite fler exempel på vindar vi har gjort med äldre fastigheter. Med mycket gott resultat. Plastar och skyddar och så får man fram hanebanden och annat. Du kan göra mer delar synliga. Men ändå inte förlora på boendekomfort och energieffektivitet. Här är öppen cell, detta var lägenheter som vi gjorde i Trelleborg faktiskt. Körde med öppen cell en 195 med luftsvalt. Sen är det bara plast och läkt och på med gipset så är det färdigt. Så vi gjorde att det är väldigt stort. Det är faktiskt inte min bil utan det är det som jag har snutt på nätet. Men när man lägger pipeline så är det just det att du har ju problem med erosion och förflyttningar i marken. Men då med foamen så kan du liksom säkra upp pipelines och annat. FEMA är ju efter Katrina så har ju USA liksom skärpt upp kraven för hur man får bygga, speciellt då i översvämningskänsliga områden. Och polyuretan är den enda isoleringen som är godkänd av FEMA, alltså Federal Emergency Management Agency, som en godkänd isolering i de områdena som är känsliga för översvämning. Likadant med vindsisolering, att de områdena var de har mycket tornados och extrema vindbyar i USA, så rekommenderar de ju polyuretaner för att det binder ihop hela fastigheten håller kvar. Det är nog så här att efter Katrina så de husen som var sprayade med polyuretaner stod 70% kvar.
Men de som var isolerade med andra produkter hade liksom 99% rasat. Så att det är väldigt stor skillnad i hållfastheten på konstruktionen efter man har sprayat. Ventilation är också en grej som kommer mer och mer. Otroligt effektivt. Både tätar och isolerar samtidigt. Du får en skarpfri isolering över din ventilation. De som jobbar med ventilation vet ju ofta är det problem att ställa in ventilationen på grund av läckage och annat i skarvar och så vidare. Men det blir ju en helt annan grej när man jobbar med polyuretaner. Mycket rör är ju annat förisolerade. Fjärrvärmerör och annat är ju isolerat med polyuretan från fabrik. Men här kan man då efterisolera det på plats. En speciallösning som vi har gjort till MKB, bara för att nämna en. Vi gör ju väldigt mycket unika lösningar till många av våra kunder. Men det är kanske svårt att säga vad det är, men det är i alla fall bjälklag. Man säger ju 60-70-tals miljonprogramsfastigheter med sandbotten. Får man ett vattenläckage i något rör i en lägenhet så måste man då riva ut allting, rensa ut sandbottnen. Och i normala fall så lägger man då skivisolering, sen gjuter man och efter gjutningen har torkat så måste du flyta ovanpå det och sen lägger du golven. Här har vi en lösning var vi istället för att sätta skivor då sprayar vi hela vägen upp så att man kan skippa hela torrtidsprocessen med gjutningen och sparar ju jättemycket tid och jättemycket pengar för att det är ju rätt så tråkigt när du då håller på att renovera din lägenhet att man sparar jättemycket tid och pengar på det. Så det är ju ett projekt som vi gör mycket mot MKB och andra stora fastighetsägare. Här är ju lite axplock från olika saker vi gör och har gjort. Trelleborgs hamn gjorde vi spillvattentankar, gör även utanförliggande tankisolering av vattentankar, spillvattentankar. Alla former av behållare var du då vill ha en bra energibroms. Det som kommer nu är mycket gas. Man har ju tankar, betongtankar för biogasanläggningar och annat som jag tror kommer också bli kommer växa. Radontätningar mot bergvägg och fuktspärr mot bergvägg. Det var uppe i Småland vi gjorde den. Gruvventilation, man värmeåtervinner, alltså du måste ventilera gruvorna och du ventilerar luft och isolerar vid själva ventilationsanläggningen. Simrishamns fryshus var en av våra första jobb som vi gjorde. Det är ju en frysisolering, så varför inte isolera fryshus? Det har blivit rätt naturligt för oss. Och de tjänade hem, alltså räknade hem hela tilläggsisoleringen på 12 månader. Hela investeringen var återbetald på 12 månader. Så det säger ju lite om effekten blev. Han var och är supernöjd. Det blev en riktigt lyckad. I och för sig var det väldigt gammalt fryshus, kan jag säga. Det var ju byggt på 60-talet. Men tack vare vi la på 5 centimeter i hela, gjorde en omspärr i hela på insidan och effekterna blev otroligt. Så sammanfattningsvis är ju fördelen med sprayad polyuretan. Det är ju att det är ett lågt teoretiskt värde. Att det är ju bättre, men utöver det så är det att det är inga fästpunkter. Det är en inbyggd omspärr. Den är helt lufttät och den minimerar köldbryggorna. Förstärker konstruktionerna, möjliggör fri form, att du kan bygga med kuber, holmejer och annat. Du kan bygga i princip hur du vill. Som konstruktör eller arkitekt kan du rita hur du vill och vi kan ändå liksom isolera det väldigt effektivt. Och det är en väldigt stor fördel. Det är en snabb installation. Vi brukar säga att det går ungefär 8 gånger snabbare jämfört med en traditionell. Ungefär kan man ju säga, beroende på vad det är för en installation såklart. Men att det är väldigt effektivt. Vi sprayar ju mellan 100 och 300 kvadratmeter. Är det en sån här hall som då ska konverteras från ett kalllager till ett varmlager så kan vi spraya upp till 300 kvadratmeter på en dag utan problem. Och det är ju rätt så häftigt. Och fördelarna är också med lagerplats. Att när vi kommer så har vi isoleringen i fat. Och 2 fat motsvarar ju upp mot 80 balar traditionell isolering som du slipper ha logistik och anhålla och hysa på din arbetsplats. Vi kommer ju med isoleringen dit, gör vår installation. Sen när vi kör därifrån så är isoleringen på väg, där är ingenting annat kvar. Och det är också en väldig fördel logistikmässigt på byggen.
Och här är vi, när vi var i USA, vi träffade ju Tai och det är ju Lapolas VD. Och ja, vi var där och träffade han och han är ju fortfarande en talesperson för Lapola och för våra produkter i USA. Och följer med dem runt på mässorna. Vi ska försöka få hit han till Sverige också och boosta lite och presentera det här. Och vi står på E14, har vi vår monter här borta. Om ni har några frågor eller undrar någonting så kan ni komma bort där, så är ni mer välkomna. Tack så jättemycket!